Nej. Gud vad härligt. I och med att små barn och en sån lång flygresa. Så att det är lite... Just det, det är några timmar. Jo, det kommer bli det. Men vi har lagt upp en strategi. Hej. Tja. Skönt sen då när ni tar med. Vi har lagt upp en liten strategi liksom, så att kidsen sköter sig på resan. Man kan ju bli stämd för sånt där. Det här mötet med pengabanken, det var jag vet. Ja. Vad ska vi göra nu? Nej, jag vet inte. Det känns jättemärkligt. Ja, vi måste ta upp det här och stänga ut det. Så in i gång. Verkligen. Det blev inget bra. Verkligen inget bra. Nej, och är det inte bra nu då blir det bara sämre. Ja, det kommer ju bara gå ut för. Det är ju viktigt att sätta på. Alltså jag har inte så mycket tid. Jag måste gå om en halvtimme. Okej. Men hur går det med pengabanken egentligen? Ingen katastrof. De vill ju ha en så exklusiv webbplats som möjligt. Men de fattar ju inte att de söker bort nästan folk. Du antecknar va? Du får skicka över till mig sen. Så man skulle ju tycka att de kan lita på vår bedömning. Ja, absolut. Alltså, den tjänsten är ju skriven till för alla. Både liksom, klassiska bank- och företagsskunder. Inte bara de här. Utan det ska ju även liksom, vara tillgängliga för alla. Ja, det tycker jag också. Men det är ju den här ADn då. Jag tagit fram deras grafiska normala är Och du skulle ju kolla hur man kopplar den pengabanktjänsten till personregistret. Det hade jag sagt va? Det verkar som du behöver förbereda dig lite bättre till det här mötet. För det här skulle ju vara klart igår. Ja, du får köra på lite. Och du Sara, du ska ju fixa med strukturen både för DB och innehållet. det har jag koll på, det fixar jag. Bra, då är det bestämt. Har alla förstått? Ja. Då går vi vidare. Som ni kan se på projektplaneringen så är vi redan klara med arbetspaket 1 och är inne i arbetspaket 2. Vi ska alltså vara klara med det som ingår under paket 1 och 2. Ja, okej. Kan vi skynda oss lite? Jag måste gå om en kvart. Men jag vill hinna prata om kaffehusprojektet också. Jag har påbörjat och jag har väl lagt en 20 timmar hittills på det. Och det har gått bra. Men vänta. Du kommer väl ihåg att anteckna? Jag skulle vilja säga att jag skulle vilja prova att använda det nu. Men jag vet inte om det finns utrymme för det. Ja, alltså det står ju i avtalet att det ska vara användare så att använda tester så att det måste vi ju lösa. 20 timmar är inte så mycket. Nej, vi har avsatt 50 bara för konceptet så att det finns utrymme. Kanske inte för 10 stycken användare men några i alla fall. Jag får väl försöka ragga upp några kaffedrickare så löser vi det. Ja, det är gott. Ja. Vänta lite, det här känns inte bra. Alla känns väldigt trötta, jag känner mig stressad. Jag har varit otydlig om varför vi överhuvudtaget hade det här mötet, så vi kommer behöva ha ett nytt. Jag föreslår att vi bokar om det till redan imorgon eftermiddag.
Då sätter vi oss ner igen i lugn och ro och tar det här från början när en person pratar åt gången. Och tills dess så har jag skickat ut en dagordning och en inbjudan i mail. Okej? Jag känner mig jättetrött. Jag kan knappt säga. Okej. Ja, men då kör vi imorgon istället så kommer en inbjudan till mailen. Okej, säger vi så? Ja, tack. Jag kan ta med. Svårigheter. Starka lukter och intryck. Tidspress. Ingen tydlig mötesstruktur. Många saker som händer samtidigt. Socialt samspel. Känsla av utanförskap. Otydliga förväntningar. Och bristande tillgång på information. Har du lust att stänga fönstret? Ja, absolut. Så, hallå allesammans. Hej. Jag kan ta på mig att leda mötet idag. Vi har 1 timme på oss, men jag tror att vi klarar det på en halvtimme. Skulle det vara något som går efter 2:00, då tar vi en paus tills dess. Så det är ingen stress. Är det någon som vill ta anteckningar? Jag kan allt. Bra. Ja, Filip, du behöver ju gå redan om en halvtimme. Ja, så vi hoppas vara klara tills dess. Men är det något som berör dig vid den tiden, då tar vi det imorgon. Så. Och som på alla våra möten så är det högt i tak. Bara ös på med frågor kring vad som helst. För allas åsikter är viktiga. Jag tänker att högt i tak kanske är lite otydligt. Men svenskt talesätt som betyder att man får säga vad man tycker och fråga om man undrar någonting. Just det. Tack för det. Varsågod. Har alla haft möjlighet att läsa dagordningen inför mötet? Nej, tyvärr har jag inte hunnit det än. Okej, men då går vi igenom den allra först. Vi börjar med att öppna mötet. Och slutligen övriga punkter om det finns några sådana. Så vi går raskt på punkt 3, Pengabankens nya hemsida. Och där har vi haft lite kommunikationsproblem, men det är ingenting som hindrar oss från att fortsätta. Vi har fått ett bra dokument från de som beskriver precis vad vi ska göra. Så min fråga nu är om du skulle kunna jobba med att koppla ansökningssystemen för lån till personregistret. Jag vet ju att du har gjort ett jättebra webbformulär tidigare och det var en svår uppgift på förhand som du löste med bravur. Jag har checkat om med banken igår och vi kommer få all tid vi behöver. Så om du har möjlighet att titta på det här under nästa vecka så skulle prio 1 då, när du sätter igång, vara att kolla om det finns något annat system som vi har gjort och redan innehåller en koppling till personregistret. Fundera på det så kan i så fall du och jag, Gabriel, gå igenom detaljerna senare idag. Och då kan vi bland annat kolla om det är så att det behövs in någon ytterligare person och kompetens i arbetet. Så då är vi framme vid punkt 4, Charlotta. Hur går det med försäljningen? Jo, men det går bra. Vi har precis skrivit ett avtal med Naturhistoriska museet som vill ha hjälp med deras hemsida. Och jag vet ju att du har ju varit där och skulle jättegärna vilja vara med i projektet då du tycker väldigt mycket om museet. Och det tycker jag är en jättebra idé och jag önskar att alla konsulter kunde brinna lika mycket för uppgiften som du gör för museet. Vilket kul uppdrag. Det kommer bli jättebra. Ja, det var allt från sälj. Tack för det. Vi går vidare till punkt 4. Kaffehuset. Har vi något koncept för säljsystemet där, Erika? Ja, som jag sa igår, så det går bra. Jag har börjat. Ja, det var sista punkten av de ordinarie. Är det några övriga punkter? Något som är oklart? Någon som vill tillägga något? Nej, inte det. Nej. Är det någon som känner att den har några hinder eller behöver hjälp på något sätt?
Ja, jag tänkte på att det var ju väldigt bra att vi stängde av den här fläkten från förra mötet till det här mötet, för det var väldigt störande. Och apropå störande så den här nya kaffemaskinen, den skramlar väldigt mycket. Så jag undrar om det inte är något fel på den. Men jag tycker att det är jobbigt att ringa och beställa service. Så jag undrar om det finns någon som kan hjälpa mig med det. Jag skulle kunna ringa, för jag tycker också att den låter inte som den borde låta. Jag kan ringa direkt efter mötet är avslutat idag. Så det vore toppen. Vad bra. Men då är vi klara. Nu kommer jag ta en liten vilopaus, bara så att alla vet. Jag kommer inte vara vid min plats närmsta 30 minuterna. Jag kommer stänga av mobilen. Ta det lite lugnt ett tag. Det är viktigt emellanåt också. Men därefter finns jag som alltid tillgänglig. Bara så att ni vet det. Så med det vill jag tacka för idag. Tack. Tack. Lösningar. Tydlig mötesstruktur. Tyst och lugn miljö. Medvetna medarbetare som kan hjälpa till. Tydliga förväntningar. Utnyttja styrkor och intressen. Gott om tid. Och möjlighet att säga nej.